Idag är jag på en väldigt cool plats, nämligen UKK. Uppsala konsert och kongress invigdes år 2007. På UKK hålls olika typer av event som konferenser, konserter och mässor dagtid och kvällstid. Det är arkitekten Jonny Svendborg Andersen som designat huset. Det är 37 meter högt med 8 våningar. Och visste du att byggnaden består av 9000 kubikmeter betong? 2012 var det mer än 500 000 som besökte UKK. Och över 100 000 av dessa var konsertbesökare. Den 13 april 2012 ägde den 1000:e konserten rum. Nu ska jag gå och relaxa lite i min VIP-lås. Okej? Ciao! Ja, jag älskar det här stjärnlivet som jag lever. Äntligen några som förstår storheten med ÖFM. Jag undrar bara vart champagnen är någonstans. Åh, aldrig kan de få till någonting ordentligt. Ursäkta, vem är du? Ja, vem tror du? Jag är the main star, Öffe. Vilken tur att du kom, för jag behöver lite iskall champagne. Kan du vara vänlig gå och hämta det snabbt som 17, tack. Uffe, jag vet ingen Uffe som ska vara här. Det är absolut inte du som ska vara här idag. Vad menar du? Finns det en bättre VIP-lås än det här? I sådana fall ska jag självklart byta. Jag får be dig gå härifrån omedelbart. Jag vet inte hur du har kommit in, men du ska gå ut härifrån nu. Jag ska inte gå någonstans. Det är du som ska gå och hämta min champagne. Så. Du ska behöva kalla på vakten. Ja, men det låter som en underbar idé. Se åt honom att ta med sig champagne innan han kastar ut dig. Ja, till vakten här. Kan ni komma till stora logen omedelbart? Vi har en kille som behöver komma ut därifrån. Jag vet inte hur han kom in. Han ska ut. Ja, det är bra. Släpp ner mig! Släpp, sa jag! Släpp mig genast! Vet du vem jag är? Det är jag som är Uffe! Det är jag som är stjärnan! Fattar du inte det?